Nej, men se vad som spolats i land. Kolla nu. Det är något olikt. Säg inget. Jag har det. Det är din frisyr, va? Du har använt dinkelhoppan, va? Nej. Låt mig se. Nya snäckskal? Inga nya snäckskal. Jag måste erkänna att jag kan sätta foten på det just nu. Men om jag får stå här tillräckligt länge så... Ben, idiot! Hon har gett sin röst till häxan för att få ben. Jesus! Det visste jag väl. Argela förvandlas till människa. Hon måste få prinsen att bli kär igen. Och han måste kyssa henne. Hon har på sig 3 dagar.